Kör. Har du traktorna? Jag har inte traktorn. Ja, där. Då lockar du igen där. Det var ju ingenting där. Det var ju bara en liten rum. Kan jag hända på det här nu? Nej, jag gör det. Jag är den jävla lite missan. Jag har jävla fin inbredning. Kanon, köken. Jävla lite dörr. Okej, okay, Fredis in. Nej. Bara pröva att gå ut skapet så fort som möjligt när hon inte märker det. Nu, bara gå nu. Vilket sant. Det här. Bara se att utgången är där han var, för nu är boxen vacka. Då är det